Och så har jag det inledningsord som jag tänkte läsa också här ikväll. Och det är också från profeten Jesaja, ifrån det 12:e kapitlet. Och på svenska så heter det kapitlet Det frälsta Israels lovsång. På den dag ska du se, jag tackar dig Herre, för du var vred på mig, men din vrede hörte upp och du tröstet mig. Se, Gud är min frälse, jag är trygg och frykter icke. För Herren, Herren är min styrke och min lovsang. Han blev mig till frälse. Dere ska löse vann med glädje av frälsens kilder. Och dere ska se på den dag, tack Herren. Påkall hans namn. Kungör hans gärningar bland folkene. Försyn att hans namn är upphöjet. Syng hans pris, för härliga ting har han gjort. La hela jorden få vite det. Rop höjt och juble, dere som bor i Sion. Stor är Israels helige mitt ibland dere. O du gode store, härskarornas Gud, du vår frälsningsklippa, tack att du hör då ditt folk kommer i bön och förbön inför ditt ansikte. Tack att vi har upplevt sanningen i denna Jesaja-text så många gånger som vi har fått ösa med fröjd vatten ur frälsningens källor, Herre. Och du Israels helige, du ska vara stor ibland oss i detta möte. Du ska uppenbara din härlighet, Herre. Din arm är inte för kort, Herre. Den når och den räcker. Så Herre, din tjänare, han som kommer över bergena med glädjens budskap, det befriande evangeliet, Herre, vill du också ikväll använda honom till välsignelse för ditt folk i detta gudshus. Så ber jag dig Herre för alla våra olika böneämnen, alla bönebarn, alla som har sagt tänk på mig. Herre, dem kommer vi inför dig också. Inspirera oss Herre och gör oss lydiga. Och gör oss villiga, Herre, att än en gång säga som den unge Jesaja, här är jag, sänd mig. Tack att du möter min egen ande och min egen själ och kropp i ditt heliga, härliga namn. Amen.